Lite längre bort för den då. Ja. Vet du, får med om du står. Slipper du massa pinnar? Akta dig så du inte. Nej, men det är ingen fara, Jakob. Det är ingen fara alls. Här, får du med en massa pinnar nu? Eller kan du slippa pinnarna? Ja, men det är... Vi kan ta på det. Och det är massa... Ja, men det är som det är. Du menar de där pickarna där? Ja, det var ju inte så pry... Ska vi gå ut så på den där vinet? Ja. Då går vi ut där. Då kan du ställa dig så att du har det här mot dig, Jakob. Du kan stå mot den där, för den är stadig. Och så kan jag stå här, den här av det. Filmar du nu? Jag filmar hela tiden. Ska jag börja? Ska jag börja? Jag vill börja då. Det var utanför manuset, men why not? Jag älskar sångerska. Det klänningtvätt. Thank you.
Mm.